Och många som har frågat mig hur jag gör mina musicalis. Förresten, jag bytte namn och så. Hur jag gör mina musicalis. För det första så ser mitt rum ut så här. Bryr jag inte om att det är stökigt. Och här är det jag brukar stå och så är en stol här. Jag ska köpa ett stativ med en stol som jag har min kamera på. Och så ställer jag, nu ska ställa er här medans. Så ställer jag er här och så står jag med mina vinklar så nu är det inte så fint som det brukar vara. Självisk. Men så får man liksom en vit bakgrund. För jag behöver inte så stort så jag tog det lilla som... Ja. Jag ska köpa ett stativ och ni får gärna följa mig. Jag heter Frida med 2A. Och sen punkt Fornander. Och sen, vad heter det? Understreck heter det. Jag kommer skriva det nere. Vad är det? Skriv kommentarerna med såhär videoidéer. För jag tänkte inte att jag ska göra för videos. Sådär. Skriv det. Så det är nice. Oj, det är bra. Så blir det nice. Men, ja. Bye unicorns!